fortsätta med oss. Det vi hade gjort var att vi skapade äppletypen och några äppleinstanser. Och nu ska vi skapa maskar som kan bo i äpplena. Så jag skriver create type mask. Och sen, man kan lägga till properties efteråt, men jag fixar till några nu direkt. Varje mask har ett namn. Varje mask har en längd och den får vara ett rejält tal. Och sen ska masken bo någonstans. Och var bor den? Jo, i ett äpple. Vi skriver det på nästa rad här. Så. Och det där P-et har inte till här. Jag tror inte att det finns på riktigt. Vi får se. Ja. Alltså. Maskar har namn, längd och bor i äpplen. Så att om jag då skapar en mask och man kan räkna upp de egenskaper som man vill sätta. Och den första masken jag skapar, den kan heta Max. Den är en meter eller centimeter lång och bor i äpple nummer A1. Och sen skapar jag dessutom masken Mats som är 2 lång och också bor i äpple A1 på det här viset. Så. Så ni ser att de här attributet bostad och i datatypen äpple. Det kan man normalt inte göra i relationsdatabasen, utan då får man lägga dit nummer eller någonting och sen får man leta i äppletabellen efter det äpplet som har det numret. Men det här är ju då mer som i Java eller C-sharp eller något, där man har pekare till det andra objektet. Nu är objektidéerna inte riktigt pekare, de kan vara pekare, men inte i det här fallet då. Låt oss skapa ännu en mask. Create mask, namn, längd, bostad, instances. Och sen kan vi göra masken N1 som heter Marcus. Som är en enhet lång och bor i äpple A2. För det hade vi väl ett äpple som heter honom? Ja. Och då kan vi göra sökningar på maskarna här. Select namn av N från mask M. Ja, då ska vi få fram namnen på alla maskarna. Och vill vi bara titta på själva objekten eller deras objektidéer, ska vi skriva select M från mask M. Så ser vi att vi har 3 stycken objekt här, nummer 1798, 1799 och 1800, som är de 3 maskarna vi har skapat. Och vill jag ha namn, längd och bostad, så kan jag göra på det här viset då. Select namn av en, längd av en, bostad av en från mask M. Men jag stavade fel, eller jag skrev punkt istället för komma. Låt oss försöka igen. Select namn, längd och bostad från maskarna. Ja. Och ni ser att där är det ju objektidéet som ligger i så att säga den medlemsvariabeln, den property. Låt oss också prova att ställa frågor som använder flera klasser eller extents. Till exempel, jag vill ha fram färgen på det äpple som masken Max bor i. Vi kan göra på lite olika sätt, men jag skriver så här. Select. Vad var det? Färgen av äpplet A. Och så gör vi det lite SQL-igt här. Från äpple A, mask M. Och så kommer ett where-villkor. Namnet av M ska vara lika med Max. Det var masken Max jag ville se färgen på äpplet för, tror jag.
så behöver vi koppla ihop äpplen och maskarna. Ett join-villkor om vi pratar relationsdatabaser. Bostaden som masken M bor i ska vara lika med äpplet A. Så, alltså ta fram äpple A och mask M sådana att till att börja med masken M ska bo i A och masken M:s namn ska vara Max. Och det visar sig, ja, Max bodde i ett rött äpple. Man kan gå åt andra hållet. Vilka maskar bor i röda äpplen? Ungefär som en vanlig SQL. Select namn av M, vi vill se deras namn. Och vi ska fortfarande ha äpple A och mask M. Vi ska fortfarande ha det här join-villkoret. Att masken M bor i äpplet A. Och sen hade vi det här ytterligare villkoret då att det var röda äpplen, det vill säga färg av äpplet A skulle vara rött. Så. Och det var Max, Mats och Markus som bodde i röda äpplen. Men vi kan göra det på ett lite smartare sätt. Så här skulle man vara tvungen att göra i SQL hela tiden. Men i och med att vi har den här funktionsnotationen så kan vi göra det lite bättre. Låt oss säga att vi fortfarande vill ha fram namnet på maskar som bor i röda äpplen. Och så skriver jag select namn av M från mask M. Where? Ja, då säger vi så här att färgen på det äpplet som den masken bor i ska vara rött. Bostad av M tar ju fram masken M:s bostadsäpple och färgen på det äpplet ska vara rött. Och jag får fram samma svar. I början så har jag ju i samband med att jag skapar objekt så har jag lagt in dem i variabler. Men man kan göra det senare också. Jag kan skriva så här. Select M into colon max från mask M where namn och M är lika med max. Ja, vad tror ni den frågan gör? Select M into colon max från mask M där namnet och M är lika med max. Ja, frågan, selektfrågan, tar ju fram de maskar vars namn är lika med max. Så det hade vi bara en sån. Så vi letar rätt på masken max. Och sen into colon max, ja, den lägger max i den här variabeln som heter max. Det vill säga, det som läggs i variabeln är ju objektidentifierad. Så. Och skriver jag nu colon m här, och sen ser vi colon. Ja, aha, nu gjorde jag fel. Ja. Kolon max heter det. Ja, då är det OID 1798 och det var ju max. Jag kan skriva namn av kolon max för att se att han verkligen heter max. Okej, så långt. I vanliga SQL har man ju aggregatfunktioner som typ räknar rader och tar fram max och minvärden. Och det har man i AMOSQL också. Det är bara lite annorlunda syntax. Jag skriver count och sen skriver jag en selectfråga inuti count. Det vill säga select m från mask m. Ja, det tar ju fram alla maskarna. Och sen count, ja, räknar hur många de är. Och det var väl tre maskar vi hade skapat, så det där ser ju helt rätt ut. Vi kan summera. Det här tror jag kommer att ge fel. Summera maskarna. Ja, det ger fel för att de M jag tar fram det är ju själva maskobjekten, deras objekt i det. Och
det är ju inte så mycket att summera. Däremot så skulle man kunna summera deras längder. Lägg alla maskarna efter varandra och se hur långt det blir. Select längd av en från masken. Och så summerar vi och då blir det 4. Det låter väl inte helt orimligt. Jag har för mig att om vi tittar på alla längderna från maskarna så var det 1, 2 och 1. Ja, det verkar ju stämma att det blir 4. Och vi har ytterligare aggregatfunktioner, de här average och max och min. Så tar vi maxvärdet av längderna, då borde det bli 2 då, för det var väl den längsta masken. Ja. Och på liknande sätt som man kan göra group by för att räkna olika max och min och summeringar och sånt för olika grupper här, så kan man göra det här också. Låt oss säga att jag ska räkna hur många äpplen det finns av varje färg. Då kan jag skriva select färg av äpplet A, comma count av äpplet A. From äpple A. Och så group by färg A. Sådär. Och jag har bara skapat gröna och röda äpplen. Då har jag ett grönt och 4 röda. Och än en gång som i vanliga SQL så kan man göra en fråga som jobbar med flera tabeller och sen göra en aggregatfunktion på resultatet. Säg att jag vill ha fram färgen, och nu vet jag inte riktigt vad den här frågan gör här. Hur många maskar bor det i varje äpple? Det är det jag försöker göra. Så jag skriver select. Eller fel. Hur många maskar bor det i äpplena uppdelat på färg? Så hur många maskar bor i röda äpplen? Hur många maskar bor i gröna äpplen? Så jag skriver select färg av A och count av M. Och A och M kommer ju vara äpplen och maskar. Så jag skriver from äpple A, mask M. Och sen ska vi ha variable-kåret som säger att ja, masken M ska ju bo i äpplet A. Så bostad av M ska vara lika med A. Och vi skulle ha group by. Det var ju den här färgen vi skulle gruppera efter. Så. Och då borde vi få ett visst antal maskar i röda äpplen och ett visst antal maskar i gröna äpplen. Så. Och tydligen bor det bara maskar i de röda äpplena. Vi har aldrig lagt in några maskar som bor i något grönt äpple. Och vill man ha per äpple då? Då kan jag istället för att gruppera efter färgen A, gruppera direkt efter A. Så jag skriver select A, comma count M, group by A. Alltså äpple och antalet maskar från äpple och mask där masken hem bor i A, och så grupperar vi efter äpplet A. Och då visar det sig att 2 maskar bor i äpple 1786 och en mask i 1787. Tydligen är bägge äpplena röda. Okej. Okay. Jag nämnde ju att i objektorienterad programmering så har man ju inte bara data utan man har just program också. Man har funktioner eller metoder. Och vi har ju sett att till exempel färgen här, det ser ut som en funktion. Det är en funktion i den betydelsen att jag stoppar in ett äpple och får ut en färg. Det är en mappning då. Men vi kan skapa nya funktioner. Vi kan försöka göra motsatsen till bostad. Det är så här att om jag skriver bostad av Max på det här viset, då får jag ut det äpple som Max bor i. Men nu vill jag stoppa in ett äpple i funktionen och få ut de maskar som bor i det äpplet. Ja, låt oss börja med att göra en select-fråga. Select
M från Musk M, where bostad av M är lika med ett visst äpple. Låt oss ta det här äpplet A1 till exempel. Ja, då får vi fram de maskar som bor i A1. Så. Och vill jag veta vad de maskarna heter så kan jag ju utskriva select name av M istället för bara M. Och så. Nej, nu blir jag fel. Det heter ju namn och inte name. Select namn av M för de maskar som bor i äpple A1 och det var Max och Mats. Nu har vi alltså ett sätt att få fram maskarna som bor i ett äpple. Då gör vi en funktion. Jag skriver create function. Maskar, eller boende eller vad vi ska kalla det. Vi ska skicka in ett äpple i funktionen. Och ut ska det komma en mask. Så att jag har den här syntaxen. Create function, maskar, argumentet i funktionen och sen returtypen efter en liten pil på det här viset. Och hur räknar man ut det? Jo, då är det s och sen precis den här frågan som vi hade förut. Select m, det vill säga mask. Från mask m. Och sen where-villkoret att masken m ska bo i det äpplet som vi skickar in. Where bostad av m är lika med a. Så. Då har vi gjort den funktionen. Och nu kan vi använda den funktionen. Ungefär som jag kunde skriva bostad av Max på det här viset så kan jag skriva maskar av äpple A1. Ja, titta. Det var de här två maskarna. Och vill jag veta namnet på de maskarna, ja, då kan jag ta det här resultatet och skicka vidare till namnfunktionen. Jag skriver så här, namn utav maskarna som bor i äpple A1. Att även här går det att kedja funktionerna. Och det som händer är ju att alla maskarna som kommer ut ur maskarfunktionen skickas vidare till namnfunktionen. Och jag kommer att få ut deras namn, så Max och Mats. Och nu kan vi göra lite skojiga saker. Vi kan göra så här, vilka maskar bor i samma äpple som Max? Och man kan ju göra en ganska lång SQL-fråga för det. Eller så skriver jag så här. Maskar av bostad av Max. För att det där gör ju så att först tar vi fram äpplet som Max bor i. Och så skickar jag det till maskar så jag får fram alla maskarna som bor i samma äpple. Då. Så. Och det var de här. Och vill jag veta vad de heter så skickar jag det resultatet i sin tur vidare till namnfunktionen, så jag får namnet på maskarna. Och en av dem bör ju vara Max, för Max bor rimligen i samma äpple som sig själv. Ja, Max och Mats. Det såg vi här uppe förresten också när vi gjorde den där funktionen. Okej. Så det jag tycker vi har visat än så länge är att ja, det påminner ganska mycket om SQL. Det är inte samma som SQL, det är annan syntax. Och i och med att vi jobbar med funktioner så går det att skriva mycket kompaktare än med vanlig SQL. En sak som vi kan göra nu är att lägga till lite egenskaper. Låt oss säga att maskarna ska ha en bredd. Create function skriver vi. Bredd av mask som ger ett heltaget. Vi har alltså en funktion, man stoppar in en mask och så får man ut ett heltal och funktionen heter bredd. Tidigare så skrev vi en SQL-fråga här som ska räkna ut funktionen. Men nu skriver jag istället as stored. Och det jag har gjort då är, egentligen jag har gjort en ny property, en ny medlemsvariabel. För att nu ska den lagras i databasen. Så nu kommer alltså att vi har, kan man säga, en ny property som heter bredd.
Och det här är motsvarigheten i SQL till alter table add kolumn, som man lägger till en kolumn. Och jag kan lägga till, låt oss säga att varje mask ska ha ett favoritäpple. Det behöver inte vara samma äpple som masken bor i. Men favorit skriver jag. Varje mask har ett favoritäpple. Bara för att visa att jag kan nu få ut äpplen ur funktionen, inte bara helt håll och så. Så. Och när jag nu skapar en ny mask, create mask, med namn, längd, bostad, bredd och favorit, alla de egenskaper. Och så kan jag kalla den, lagra den masken i variabeln M2 och den heter Mart. Den är en lång, den bor i äpple A2 och den är 4 bred och dess favoritäpple är A1. Sådär. Då skapar jag då en ny mask. Och ni kommer ihåg att man kunde skriva select namn M från masken för att få namnet på alla maskar. Max, Mats, Marcus och Mart. Och låt oss använda de här nya egenskaperna, till exempel bredd. Ja, nu var det bara en mask som hade någon bredd. Maskarna Max, Mats, Marcus hade ju inga bredder, så att än så länge så står det null där. Och då får vi inte alls ut dem. Men Mart hade ju en bredd. Och vill jag så kan jag skriva så här för att få samma sak. Bredden av 1, 2, 3, 4. Vi kan också sätta egenskap. Sätt bredden av... Eller vi gör så här först. Vi tar bredden på max. Max hade ju ingen bredd. Så att jag får inget svar där. Men så säger jag sätt bredden, nej, bredd av max. Max är 17 bredd. Så. Och när jag nu skriver bredden av M2. Ja, nej. Ja, det var bredden av max jag skulle ha förstått. Så, 17. Och det där motsvarar ju update i SQL. Ändrar ett värde i en kolumn. Så länge, det är det här med klasshierarkier och arv. Och det måste man ju ha för att det ska bli riktig objektorientering. Så låt oss göra några djur. Katter, hundar och möss. Vi har förstås en basklass som heter djur. Och sen kan djuren vara antingen katter, hundar eller möss. Och sen kommer mössen att bli uppätna av katterna. Okej? Okay? Då gör vi det. Vi skapar djur och djuren har egenskaper. Varje djur har ett namn. Varje djur har en vikt som är ett rent tal. Och sen skriver jag create type cat. Och då skriver jag inte extens, utan på samma sätt som jag skrev lite ny så skriver jag under djur. Och då ska vi hitta på någon egenskap för katter. Mjauighet, som är en integer som talar om hur mjauig just den katten är. Så. Och vi kan skapa subklasser hund också. Nu gav jag inte den några speciella egenskaper här, utan det enda som skiljer en hund från ett djur är att hunden är en hund. Annars har den namn och vikt precis som alla andra djur. Medan katterna då dessutom har mjauighet. Och vi kan skapa lite katter.
Nu tar jag och klipper och klistrar lite grann här. Trodde jag. Vi skapar en katt. Det blir ingen katt. Ja, ni ser jag skapade en katt med namn Ditt om Jauhet. Den lagras i variabeln Pelle och den heter Pelle och har vikta 2 om Jauhet 4. Sen tar jag en katt till. Och då var det katten Maja med vikt 3 om Jauhet 5. Och sen ska vi skapa en hund. Nu skriver jag fel här. Create hund. Vad gjorde jag för fel här? Krullande hund ärver från djur. Jaha! Det glömde jag. Create type hund. Under djur. Jag kommer faktiskt inte ihåg vad som händer. Hur tar man bort det? Vi testar. Drop type hund. Jag tror inte det går. Vi får göra någonting annat än hundar. Vi får göra ankor istället. Jag kommer inte ihåg hur man tar bort eller omdefinierar typer. Så att jag gör typen anka. Och nu ska jag kunna skapa en anka. Då. Nu är ankorna istället för hundar, det vill säga ankorna. Har bara namn och vikt. Ankan kommer att heta fin. Sen glömde jag att skriva det där med namn och vikt. Create anka, namn och vikt. Så, nu gick det. Nu har vi en anka som heter Fido. Och ankan är ett djur, så att om vi ska räkna upp alla djur. D från djur. Så glömde jag henne att skriva D. Då ser vi att vi har 3 stycken djur. Och vi skapade ju, om jag inte minns fel, 2 katter och en hund. Så att jag kan säga namn D från djur eller liten hund och anka. Och så glömde jag att skriva till. Select namn D från djur D. Ja, Pelle, Maja och Fido, de är ju djur allihopa. Om jag däremot gör select namn D från anka D. Ja, då får jag bara Fido, för att Fido har ju egenskapen att vara anka. Och jag har ingenstans sagt att djur är en abstrakt basklass. Så att det går bra att skapa djur som bara är djur. Jag skapar ett djur med namn och vikt. Och vi kan ta K här, som är en orm, som väger 25 kilo. Och då har vi ett djur som bara är ett djur också. Nu skulle vi ha möss som katterna kunde äta upp. Så jag skriver create type mus. Som är under djur, alltså ärver från djur. Som har lite properties, nämligen låt oss säga pipighet. Ungefär som katterna om jag vet. Och så är den uppäten av en katt. Uppaten av. Och nu kan jag skapa lite mus här. Create mus med
namn och vikt som den har ärvt från djurklassen. Och sen struntar vi i pipigheten, vi tar bara upp äten. Ja, för idén med att räkna upp alla attributen som man ska sätta, det är att man ska kunna strunta i vissa attribut. Vad sa vi? Instances, mus nummer ett, det är Musse Pig. Som väger 0,02 och har ätits upp av katten Pelle. Så. Och sen kan vi skapa ett par mus till. Vi kan ta musen M2 som heter Mimmi. Som också väger 0,02 och som har blivit uppäten av Maja. Och så har vi musen M3, det är Jerry från Tom och Jerry. 0,02 och också uppäten av Maja. Och då kan jag använda uppäten av-funktionen för att se vem var det som åt upp mus 3. Ja, det var objektidé 1841. Och vem är det då? Ja, då använder vi name-funktionen. Och nu gjorde jag fel igen här. Name uppäten av. Vad är det för fel här? M3 var en mus, eller hur? Som var uppäten av Maja. M3 var en mus. Det är ju Maja. Ja, det är samma som jag gjorde förut. Jag stavade fel till namn. Det heter ju namn på svenska, inte name på engelska. Då tar vi namn av uppäten av M3. Och då bör vi få ut Maja här, för att vem var det som åt upp M3? Jo, det var Maja. Ja, titta. Så. Låt oss då göra revers eller invers funktionen av det här. Vi vill kunna få reda på vilka möss har en viss katt ätit upp. Och då blir det en SQL-fråga. Och vi kan göra en funktion av det. Jag skriver create function och den får heta uppätna. Jag ska skicka in min kattkod och jag ska få ut en mus här. Och så skriver jag as select m from mus m. Från mus m och... Nej, fel. Jag behöver inte skriva mus än. För att jag gjorde fel. Vi struntar i det här. Vad gör jag? Jag glömde att skriva mus än. Vi skriver så här. Create function uppätt med katt k. Och sen skriver jag mus än där. Så att jag binder en variabel till de här mössen jag är intresserad av. Redan i returtypen från funktionen. Och då kan jag skriva as select n. Och så ska det vara ett villkor, nämligen att uppäten av M ska vara lika med K. Så den där katten jag skickar in ska vara den katt som har ätit upp musen M. Så. Och då ser ni också att eftersom varje katt kan äta flera möss, vi har ju för varje mus lagrat vilken katt som har ätit upp den, så kan vi få ut flera möss. Så att när det står mus M så menar vi egentligen att det kan komma ut flera möss. Så. Och då skriver jag uppätna Maja. Ja, då börjar jag få ut de möss som Maja har ätit upp. Och det var två stycken som vi skapade. De där två. Och vad hette de då? Och så stavar jag fel till namn igen. Så. Ja, mössen Mimmi och Jerry har man ätit upp.
Som exempel på en annan funktion som man skulle kunna göra nu, det är att för en katt få reda på vad vägde alla mössen som den katten har ätit upp. Så jag gör en funktion som heter create, eller som jag skriver create function matvikt. Och så ska jag skicka in en kattare. Och värdet jag får ut är summan av alla mössens vikter, och de var ju reella tal. Så då skriver jag helt enkelt så här: summan av vikten av alla uppätna möss som den katten har ätit. Så. Ni ser att här blev det ganska lätt, eftersom jag hade färdiga funktioner som jag kunde kedja. Summan av vikten av uppätna möss av katten K. Så. Och matvikten då för till exempel katten Maja är 0,04. Och jag kan göra en fråga över alla katterna. Select matvikt av K från katt K. Ja, det är två katter som har ätit någonting. Vi ser inte vilka de är, men då kan vi skriva dit namnet också. Jag skriver select namn av K, komma matvikt av K från katt K. Och då ser vi att Pelle och Maja har ätit upp några möss så att de kommer med alls. En sak som jag inte har testat men som jag tänkte prova nu, det är vad händer om man gör det där med alla djuren. Då är det ju så att alla djur har ju inte någon matvikt. Vi ska se om man får ett felmeddelande om att det bara returnerar noll så att de inte kommer med. Nej, där blev det ett felmeddelande för att alla djur har ju inte någon matviktsfunktion. Men kom ihåg skillnaden nu alltså mellan vanliga funktioner som ska beräknas på det här viset och de här som heter as stored, som lagras som andra properties, namn, vikt, uppätande och så vidare. Okej. Som jag sa då, så funktionerna kan returnera mängder. Den här funktionen uppätna returnerar ju flera stycken möss för varje katt. Däremot så är det så att de här as-stored-funktionerna, de returnerar som default bara ett värde. Så att en mus som är uppäten av en katt, det är ju uppäten av är ju en funktion, as-stored. Och då är det bara en katt som kan äta upp varje mus. Och låt oss ta jag skapar några katter till, Måns och Bill och Bull. Jag har dem färdiga någonstans här. Här är tre stycken katter. Och så klistrar jag in dem. Måns, Bill och Bull, tre stycken katter. Och sen gör jag en funktion som heter vänner. Create function vänner. Katt K ger katt as stor. För att tanken nu, det vill jag är att jag ska lagra. Tanken nu är att jag ska lagra varje katts vänner. Och då går det bra att ha en vän per katt. Jag skriver set vänner av Måns här. Lika med Bill. Nu vet jag inte om Bill och Bull och Måns egentligen var vänner. De var i samma gäng i alla fall. Set vänner Måns är lika med Bill. Och om jag då skriver vänner av Måns. Ja, då får jag fram en katt och kör jag namnfunktionen på den så lär det vara Bill som är den katten. Okej? Försöker jag nu lägga till en vän. Och nu kan jag inte använda set, för använder jag set så ersätter jag bara vännen med en ny vän. Så jag provar add istället. Så
som man kan använda för att lägga till i en mängd. Add vänner av bonus. Det är lika med en boom. Nej, nu säger den violating unique index. Och nu inser att det är ju faktiskt en databas. Unique index, det känner vi. Mons kan bara ha en vän. Så att det man vill göra istället då, det är att skapa en ny funktion. Vi kan kalla den vänner 2 då. Som returnerar bag på kant. Och ni kommer ihåg att bag, det är en multimängd, alltså en mängd som kan innehålla flera instanser av samma element. Och så skriver jag as stored. Det funkade med uppätna för att den var ju inte as stored. Men om jag ska lagra någonting som en property som lagras i databasen som inte beräknas, då ska den returnera bag all för att det ska gå och få ut flera stycken. Och nu kan jag göra så här, add vänner 2 av Måns är lika med bin. Och add vänner 2 av Måns är lika med bull. Så att nu så har Måns 2 vänner, bill och bull. Och skriver jag namn då framför. Skriver jag namn framför så får jag ut bull och bill. Oh, jag la till bull sist då, så att det blir bill och bull här. Eller bull och bill istället, bill och bull. Så. Ja, jag ska lämna en grej till då. Det är att man kan ha tupler. Vi har ju faktiskt gjort det någon gång. Att vi har gjort selektsatser som returnerar till exempel namn av K, vikt av K från katt K. Och då får jag en tuppel bestående av de här två värdena. Strängen för namnen och vikten. Och funktioner kan också returnera tuppler. Jag kan skapa en funktion som heter namn och vikt. Jag skickar in en katt. Och så får jag tillbaka då först en char-string och sen en real vikt. As select namn av k, vikt av k. Så. Och så kan jag använda namn och viktfunktionen. Av katten Måns till exempel. Måns 3. Nu finns det ett mycket längre exempel som vi ska köra på labben. Då. Det handlar om fotbollsmästerskap. Då. Så att motsvarande till allt som jag gått igenom här finns ju beskrivet då i en tutorial som vi kan köra igenom. Och på slutet så är det några frågor som är själva inlämningen på labben. Där man ska formulera några frågor mot databasen. Jag ska bara innan vi slutar säga ett par saker till. Och det är att AMOS här, det är en primärminnesdatabas. Det är ingenting som har lagrats på disken än så länge. Utan allting finns i primärminne. Och för att när man har jobbat klart spara saker här, så får man skriva save och sen sparfil 2 eller vad vi kallar det. Dump. Så. Och om jag går ur nu så kan vi se att sparfil 2.dump har dykt upp. Om jag bara startar AMOS så försöker jag skriva Maja här för katten Maja, så finns inte Maja. Men om jag startar AMOS med min sparfil som argument här, då dyker katten inte alls upp. Katten Maja inte upp. Det kanske aldrig lagrade Maja än vad jag har. Bill då? Nähä. Select K från katt K. Ja, där dök katten upp i alla fall. Det verkar som att interface-variablerna sparades inte i sparfilen. Det är möjligt att det är så. Ja, i alla fall. När man har jobbat ett tag så behöver man spara med save-kommandot. Och allra sist så ska jag visa att
ska man läsa in en massa SQL-satser eller OSQL-satser, så kan man använda den här pilen här. Och i demo under katalogen man vill ladda ner och packa upp OMOS, så finns det till exempel tutorial om OSQL. Där finns de här fotbollsdatatyperna som går igenom i tutorialen. Och man kan till exempel skriva select T från tournament. Vad är det? Det gick inte. Ja. Nej, det funkar inte. Vi skriver exit istället för att visa vad man avslutar. Så är vi klara för idag.